Hur stor andel av sågtimret blev flis? 10%, 20%, 30%, 40% Då tittar jag på sågtimret. Det är 38,2% Så 10% Hur mycket är det? Av 38,2% Det är då 38,2% gånger 0,1% eller delat med 10 Det är ju då 3,82% 38 så skulle rätt andel vara 10% Då skulle mängden flis vara 10,82 Men nu är det inte det. Då kan vi titta på 20% Av 38,2 Om nu det här är 10% då måste ju 20% vara dubbelt så mycket. Och dubbelt på 3, vi kan strunta in den sista siffran, Dubbelt på 3,8 Dubbelt på 3, det är 6 och dubbelt på 0,8 det är 1,6. Alltså blir det här 7,6. Det stämmer ju inte överens med 11,2. Det är fortfarande för lite. Då tittar vi på 30 av 38,2. och Om vi vill snabba på beräkningen så kan vi bara eftersom att vi vet att 30 10% är ungefär 3,8% så kan vi kasta på 4% på det här. Så har vi lagt på lite grann för mycket men vi har snabbat på vår beräkning väldigt mycket. Så 7,6 plus 4, 7, 8, 9, 10, 11. Då får vi 11,6. Och då har vi lagt på lite grann för mycket. För om jag lägger på exakt 3,8 så får jag 11,4. Och 11,4 stämmer ju väldigt bra med det där. Lägger jag på 10 till så lägger jag på nästan 4 och då hamnar jag väldigt långt ifrån jämfört med det jag har här. Så det korrekta svaret är 30 Så tipset är. Eftersom att jag ser att det är jämna 10 här. Ta först fram vad är 10 av det här. Och så sen så går man stegvis och tittar på de här procentsatserna och ser. Är det någon som stämmer bra?